próximo com o outro um tanto mais longe, embora a gente não saiba. Att det sker med grannen som är nära oss eller den personen som är kanske lite längre bort ifrån oss utan att vi vet om det. É talvez dos mais importantes fatores de prevenção. Att veta om det kanske är en av de största faktorerna för att förhindra. Se nós não pensamos que as pessoas à nossa volta podem cometer suicídio, Om vi inte tror att folk runt om oss ska kunna vara kapabla att ta självmord, nós não podemos ajudá-las a tempo. så kan vi inte hjälpa dem i tid. E o que acontece é que depois nós nos assustamos. Och det som sker är att efteråt så blir vi rädda eller chockade efteråt. E alguns dizem, nossa, nunca tinha pensado que fulano pensava em suicídio. Och vissa säger efteråt då att jag kunde aldrig ens tänka mig att den personen ens tänkte eller övervägde ett självmord. Mas definitivamente daí já é tarde. Men då är det redan för sent. Eu trouxe alguns dados a respeito da região europeia. Här är lite statistik för Europa. Apenas 13 países europeus têm estratégias específicas para o suicídio. Endast 13 europeiska länder har en strategi för att förhindra självmord. E 6 países europeus estão entre os 20 países com maiores taxas. Och 6 länder i Europa tillhör de 20 främsta länderna med högst självmordstal. E eu não vou dizer quais são para vocês terem que pesquisar. Jag kommer inte säga vilka det är så att ni själva kan gå in och leta upp det och undersöka. 17,6% das mortes entre 15 e 29 anos. 17,6% av alla dödsfall av unga vuxna mellan 15 och 29 år. Mas nós temos certeza que esses números são muito maiores. Men vi är säkra på att de här siffrorna är mycket, mycket större egentligen. Mas ficam camuflados entre famílias com muito dinheiro. Men de blir många gånger gömda. Eller de sopas under mattan många gånger av familjer som har mycket pengar. Que abafam caso para que não gere uma repercussão negativa para a sociedade. Eller som försöker att minska det då, eller att inte visa det utåt då för att det inte ska chockera samhället. E muitos outros casos que entram como acidentes, por exemplo, acidente de trânsito. Och många andra som går in under statistiken som en olycka då, till exempel trafikolyckor. Alguém que pegue carro e jogue em cima de outro carro ou num muro não vai ser considerado suicídio. Någon som tar sin bil och går ut eller kör framför en annan bil eller kör in i en vägg kommer i statistiken inte synas som ett självmord. Nas estatísticas entra como acidente por morte violenta. Det går in som död orsakad av eller som en våldsam död men inte som en trafikolycka går in så. Existem várias ideias equivocadas que nós temos a respeito do suicídio. Det finns många felaktiga idéer som vi har kring självmord. E que são muito importantes de nós esclarecermos. Och så är det väldigt viktigt att vi tittar närmare på för att klargöra. Nós chamamos de mitos. Vi kallar dem för myter. Por exemplo, alguém que diga é uma decisão individual, ele tem o direito de exercitar o livre-arbítrio. Till exempel de som säger att det är ett individuellt val. Personen har rätt till sin frihet eller till sin fria vilja. Isso é mito porque a grande maioria das pessoas que cometem suicídio, elas estão adoecidas mentalmente. Det är en myt eftersom de flesta som tar självmord befinner sig i ett sjukdomstillstånd mentalt. Då.
E como está num processo de adoecimento, ela não teria a liberdade para fazer as melhores escolhas para sua vida. Och eftersom de befinner sig i ett sjukt tillstånd så tar de inte heller de besluten som skulle vara egentligen bäst för sitt liv. Por isso é um mito, né? Därför är det en myt. Cão que ladra não morde. Det är ett brasilianskt uttryck att den hunden som skäller bits inte. Eu nem sei porquê desse jargão, porque cão que ladra morde também. Jag förstår inte ens varför man har det här uttrycket, som en hund som skäller många gånger bits faktiskt. Então as pessoas vão dizer que quem quer cometer suicídio se mata e pronto, não fala disso. Så därför tror många att den som verkligen vill ta självmord, han tar självmord utan att prata om det. O que é um grande mito, porque a grande maioria das pessoas que cometeu suicídio em algum momento falou. Vilket är en stor myt eftersom de allra flesta som har tagit självmord, de har någon gång också kommenterat innan i förväg att de ska göra det. E depois se assustam dizendo, mas não ia mesmo se matar, ele não tinha dito mesmo que ia se matar. Sen så blir de chockade eftersom de säger, ja men han sa ju det, eller han kommenterade det och vi trodde på honom. Só que quando nós estamos falando do filho da vizinha desconhecida, tem um peso. Men när vi pratar om sonen till den där okända grannen så har det har en viss vikt då. A nossa vida continua intacta com a morte de alguém distante por suicídio. Ja, det vill säga, alltså det väger inte så tungt eftersom vårt liv fortsätter likadant när det är någon som är långt borta från oss. Mas quando nós estamos falando de um filho, de um pai ou de um marido, men när vi pratar om en son, en far eller en äkta make, obviamente nós deveríamos estar muito mais atentos. Så givetvis blir vi mycket mer uppmärksamma, eller vi borde vara det i alla fall. Outro mito. En annan myt är att ela quer apenas chamar a atenção. Är att personen endast vill ha uppmärksamhet. Como se as pessoas falassem de suicídio ou tentassem suicídio só para chamar a atenção. Som om människor pratar om självmord eller berättar att de ska ta livet av sig bara för att de vill ha uppmärksamhet. Como se chamar a atenção fosse pouco. Som om få uppmärksamhet om det eller försöka få uppmärksamhet vore lite. Nós deveríamos ler, ela quer chamar a atenção. Alltså vi bör läsa det som att personen vill ha uppmärksamhet. Ou ela precisa de atenção. Eller personen behöver uppmärksamhet. E por precisar, nós deveríamos oferecer atenção. Och eftersom personen behöver uppmärksamhet så bör vi också erbjuda uppmärksamhet. Outro mito importante é de que não há o que fazer, ele está decidido. Ytterligare en myt är att det finns inget man kan göra åt saken. Personen har bestämt sig. Como se não tivéssemos nada para ajudar porque a pessoa já decidiu se matar. Som om vi inte hade någon hjälp som vi hade kunnat erbjuda eftersom personen redan har bestämt sig att ta livet av sig. Isso é um grande mito. Detta är en stor myt. Porque a grande maioria dos suicídios poderiam ser prevenidos. Eftersom de allra flesta självmord hade kunnat undgås. Eller förhindras. Após cometer suicídio e não ter êxito, não fará novamente. Efter att man har försökt en gång så tror många att man försöker inte igen. Como se a pessoa que tentou suicídio e não teve êxito tivesse aprendido alguma coisa e não fosse cometer de volta. Det är som om personen som har försökt en gång men misslyckats skulle automatiskt ha lärt sig någonting och därför inte försöka igen. Mas o efeito é justamente o contrário. Men effekten är just det motsatta. Como se a tentativa de suicídio fosse cruzar uma porta desconhecida. Det är som om ett självmordsförsök vore att gå igenom en okänd dörr.
E a primeira vez que eu vou abrir aquela porta, eu tenho muito medo. Och första gången man försöker gå igenom den här dörren så är man väldigt rädd. Mas depois que eu já fiz uma vez, se torna muito mais fácil tentar outras vezes. Men efter att man har försökt en gång så är det mycket enklare att försöka igen. Então, uma pessoa que tenta suicídio aumenta a possibilidade dela tentar cometer outras vezes. Så personen som har försökt ta självmord en gång och misslyckats, det är mycket större sannolikhet att den personen försöker igen eller klarar av det. Isso cresce progressivamente, ou seja, quanto mais vezes tentar suicídio, maior é a chance de que volte a cometer. Och det är en progressiv effekt då att ju fler gånger man försöker, desto större är sannolikheten sen att man faktiskt lyckas med det. Não se deve falar sobre suicídio, isso aumenta o risco. Man bör inte prata om självmord eftersom det ökar sannolikheten eller risken. É outro grande equívoco. Det är ytterligare ett stort feltänk eller ytterligare en myt. Como se eu perguntasse para ela, você está pensando em suicídio? Så om jag skulle fråga dig, eller henne, tänker du på självmord? E ela dissesse, não estava, mas sabe que você falou, eu acho que eu vou me matar? Vet du vad, jag tänkte faktiskt inte på det, men nu när du säger det, jo, jag tror faktiskt jag ska ta livet av mig. É absurdo essa ideia. Den idén vore absurd, va? E justamente o contrário, quando alguém pensa em suicídio e pode falar sobre isso, Och just det motsatta, när någon tänker på att utföra självmord, men kan prata om det. Isso tende a causar bem-estar e desmistificar ou facilitar a situação do sujeito. Så brukar det tendera till att personen känner sig bra och att man demystificerar det här då. Och att man lyckas lugna ner personen. O suicídio só acontece àqueles outros tipos de pessoas, não com ricos, com religiosos ou com crianças. Självmord sker endast med de andra personerna, eller det är någonting som drabbar andra, inte folk som har pengar, som är religiösa, barn exempelvis. Há pesquisas no Brasil Det finns undersökningar i Brasilien que apontam que nas religiões que acreditam na vida após a morte, na reencarnação, som visar på att alltså bland religionerna då, bland folk som har en religion där man tror på ett liv efter döden, också på reinkarnation, é onde tem os maiores índices de ideação suicida. Det är där man har de största siffrorna då på ideação. Pensamento, vontade. Ja, alltså med tankar om att ta livet av sig. Porque como se acredita que há vida após a morte, Eftersom man tror att det finns ett liv efter döden, há uma esperança de eliminar o sofrimento. så finns det ett hopp om att man ska kunna eliminera smärtan. E há pessoas que dizem que por maior que possa parecer o sofrimento após a morte, Och det finns folk som tror att hur stor man än kan tänka sig att lidandet kan bli efter döden, nada vai ser pior do que o sofrimento que eu vivo agora. så kommer ingenting vara värre än det lidandet som jag lever under just nu. Não é isso que nós acreditamos. Det är inte det som vi tror. Mas para o sujeito que está sofrendo, não há explicação lógica. Men för den personen som lider så finns det ingen logisk förklaring. Então dizemos que os principais fatores de risco é a história da tentativa de suicídio, alguém que já tentou suicídio, e algum transtorno mental. Så då säger vi, alltså det är varning då, att vi säger det att de största faktorerna, de främsta faktorerna, riskfaktorerna för självmord är att man har en historia av att ha försökt innan och även mental ohälsa. Existem outros fatores de risco importantes. Det finns andra mycket viktiga riskfaktorer. Que quer dizer, fator de risco quer dizer aumento
da possibilidade de cometer suicídio. När vi pratar riskfaktorer så pratar vi sådant som ökar sannolikheten att man tar självmord. Transtornos mentais, em especial depressão, Psykisk sjukdom, specifikt och depression, mas aí entra transtorno bipolar, men också bipolär sjukdom, esquizofrenia schizofreni e alcoolismo. och även alkoholism då, som är alkoholism. Então, uma pessoa que pensa em suicídio e outra que pensa em suicídio e tenha histórico de depressão e alcoolismo, Så en person som försöker eller tänker på självmord och har en historia av missbruk och depression eller depression tem muito maior chance de cometer suicídio, por isso precisa de muito mais atenção. har mycket större sannolikhet att faktiskt begå självmord och därför behöver den personen mycket mer uppmärksamhet. Nós vamos olhar um pouco os fatores de risco para que a gente tenha mais clareza das pessoas que precisam de maior atenção. Vi ska titta igenom lite de olika riskfaktorerna som finns för att vi ska bringa lite klarhet kring de personer som behöver just mer uppmärksamhet. Os transtornos mentais, eu já falei, Jag pratade om de psykiska sjukdomarna. incluindo ansiedade, que eu tinha esquecido. Ja, och så inkluderar det också ångest då, som jag hade glömt att prata om. E isso é extremamente importante. Och det är väldigt, väldigt viktigt. Depois nós temos fatores sociodemográficos. Sen så har vi också sociodemografiska faktorer. Não quer dizer, quando dizemos sexo masculino, não quer dizer que mulher não comete suicídio. När vi säger manligt kön då, så pratar vi inte om att kvinnor inte utför det. Mas a chance do homem cometer suicídio os índices são de 4 vezes mais homens para mulheres. Men sannolikheten för att en man ska begå självmord, så ser vi att i statistiken så är det 4 gånger så stor sannolikhet. É interessante essa estatística porque mulheres deprimem 2 vezes mais do que homens. Den här statistiken är ganska intressant eftersom när det gäller depression så är det tvärtom, att kvinnor har 2 gånger så stor sannolikhet att bli deprimerade. Mas os dados de alcoolismo em alguns países são de 5 mais vezes homens do que mulheres. Men tittar man på data kring alkoholism så är det i många länder 5 gånger så mycket för män då än för kvinnor. O que é muito possível que o homem, ao invés de deprimir, vá para o bar beber. Så man ser att det finns en stor risk att istället för att mannen blir deprimerad så går han istället till baren och dricker. Em geral, as mulheres têm mais facilidade de entrar em contato com as suas emoções. Generellt då så är det lättare då för kvinnorna i samhället då att komma i kontakt med sina känslor. Mas em especial a mulher tem mais facilidade de pedir ajuda. Men speciellt då också så har kvinnorna lättare för att be om hjälp. Não quer definir homens e mulheres, mas em geral, né? Alltså givetvis så pratar vi generellt. É muito difícil a gente pensar nos nossos pais ou nos nossos avós ligando para outro amigo para conversar sobre uma dor. Det är väldigt svårt att tänka oss att våra föräldrar, att ens tänka sig att våra föräldrar skulle ringa till någon vän för att prata om en smärta som han känner. Há vários estudos que dizem que homens, amigos, passam talvez 30 anos juntos e nunca tenham falado das suas dores. Det finns studier som visar att många gånger så har manliga vänner kanske en vänskap på 30 år bakom sig utan att någonsin ha pratat om sina inre känslor eller smärtor. Fala-se de política, de futebol, do mundo lá fora, man pratar om politik, fotboll, om världen runt om, men inte det som är... Então por isso o sexo masculino se torna fator de risco. Därför blir ett manligt kön en riskfaktor då. As idades entre 15 e 35 anos e após 75 anos. Åldersintervallet 15 till 35 år och efter 75-årsåldern. E isso assusta muito a área da saúde mental. Det är någonting som skrämmer lite
De som arbetar inom mental hälsa eller mentalvård. Porque os dados da terceira idade sempre foram comuns. Eftersom den här datan och den här statistiken kring äldre har alltid funnits där. São pessoas, as pessoas mais velhas, são pessoas que passaram por muitas perdas, Äldre människor är många människor som har gått igenom många förluster i livet. pelo abandono social, Många gånger kanske att man har social isolering. embora cuidados não necessariamente afeto, Många gånger så har de blivit omhändertagna men utan den här närheten, den affektiva närheten. e em muitos países há inclusive um desrespeito com as pessoas mais velhas. Och i många länder finns det till och med respektlöshet mot äldre. Nós chamamos como velhos, obsoletos, né? Vi kallar dem liksom för gamlingar eller de är redan förbi. E essa sensação de ser um fardo para a sociedade ou para a família aumenta o índice de suicídio. Och den här känslan att vara någonting som en last för eller att vara ett hinder för familjen eller för samhället ökar sannolikheten eller risken. Muito ricos ou muito pobres, Extrema, alltså väldigt rika eller väldigt fattiga. áreas urbanas, Folk som bor i tätort. desempregados, principalmente perda recente de emprego, Arbetslösa, speciellt de som nyligen har blivit arbetslösa. aposentados, Pensionärer. isolamento social, Social isolering. solteiros ou separados, Singlar eller de som har skilt sig. migrantes. Migranter. Então pensar num homem com mais de 75 anos, Så man tänker på en man som är äldre än 75 år gammal. com um caso de depressão Som också är deprimerad. por conta da morte da sua esposa, På grund av ett dödsfall hos ens maka. quer dizer uma pessoa em grave risco de Det suicídio. betyder att det är en person som, när vi tänker oss en sådan person så tänker vi på en person som har stor risk eller som är inom en riskgrupp. Då. Esse raciocínio que a gente precisa desenvolver dos grupos vulneráveis. Det är den sortens tankegångar vi behöver utveckla kring riskgrupper eller grupper som lätt kan drabbas. Pessoas que viveram perdas recentes, Personer som har genomlevt förluster. em especial se essas perdas foram por suicídio. Speciellt om dessa förluster eller de här bortgångarna har varit på grund av självmord. Alguém que tenha um filho ou uma esposa que cometeu suicídio tem muito mais riscos de também cometer suicídio. Den som har en son eller dotter eller maka som har tagit självmord har löper mycket större risk att också ta självmord. Perda dos pais na infância, Att man har förlorat någon förälder under sin barndom. relacionamento familiar conturbado, En rubbad familjesituation. datas importantes como o aniversário daquela pessoa que faleceu ou o meu aniversário, Viktiga datum som till exempel i samband med födelsedag hos den personen som har dött eller min födelsedag. reações de aniversário quer dizer assim, faz ano que fulano, Ja, eller liksom att man reagerar kring de här viktiga datumen. Till exempel, det var ett år sedan som den där personen. as pessoas se prendem a estas reações de aniversário Personer fäster sig vid dessa reaktioner kring datum. e isso tem um grande impacto porque permite a pessoa ir planejando o seu comportamento para não viver essa data de aniversário. Det är väldigt problematiskt eftersom man ser eftersom personer då börjar planera för att slippa eller för att slippa gå igenom den här tiden kring det datumet då. Comportamento impulsivo é dos grandes riscos de suicídio. Att man har ett impulsivt beteende, det är också en väldigt, väldigt stor riskfaktor. A pessoa impulsiva pode não cometer o ato naquele momento que ela está planejando. En impulsiv person kanske inte kommer att
genomföra det under den tiden som man planerade. Mas ela já pensou, já arquitetou, organizou tudo. Men den har redan tänkt igenom det, liksom redan byggt upp till sina tankar och redan planerat allting. E na primeira situação de frustração, por impulsividade, comete suicídio. Och direkt när man blir frustrerad i den första situationen av frustration så genomför man det på grund av att man är impulsiv, av impulsivitet. Então, pessoas com comportamento vingativo, impulsivo, agressivo, têm grave risco de suicídio. Så personer då som har ett beteende som är impulsivt, aggressivt, liksom är nästan hämndlystnad, alltså det sättet att tänka löper stor risk att ta självmord. E por último, as condições clínicas. Och slutligen då fysiskt eller kliniska situationer då. Doenças orgânicas incapacitantes que impedem a pessoa de trabalhar ou ter uma vida normal. Det kan vara begränsande eller sjukdomar som begränsar en att kunna leva ett normalt liv. Dor crônica, Kronisk smärta, que é importante fator de depressão, ficar sentindo aquela dor dias e dias, né? som är en viktig faktor för depression då. Lesões desfigurantes perenes, seja da face, do corpo, de alguma maneira Det kan assim. vara någon olycka som gör att man får en missbildning eller en ärrbildning. E doenças sem cura, em geral. Och sjukdomar eller kroniska sjukdomar som det inte finns botemedel för. Então esse é panorama da psiquiatria para que a gente entenda e se posicione melhor em relação ao suicídio. Detta är liksom någonting som studeras inom psykiatrin då, eller det är ett område inom psykiatrin som vi bör förstå för att kunna förstå oss själva bättre. Mas o mais interessante quando nós estudamos a doutrina espírita Men det mest intressanta när vi studerar den spiritistiska läran é descobrir que Allan Kardec, em 1857, det är att vi upptäcker att Allan Kardec år 1857 já se preocupava com o suicídio como uma questão de saúde pública. han var redan oroad om självmord eller han oroade sig redan kring självmord som ett problem av hälsa eller för för hälsa, alltså som för allmänheten, som ett allmänt problem då, för samhället, som ett samhällsproblem. As principais ações em nível mundial surgiram em 1990. De största egentligen, det mesta utav arbetet skedde egentligen inte förrän 1990. E Allan Kardec, em 1857, já pensava nisso. Och Allan Kardec redan år 1857 tänkte på det. E talvez de todas as questões sociais, seja a que ele mais dedicou atenção. Och om man tänker sig runt alla de här sociala frågorna som finns, så kanske det här var den frågan som han riktade speciellt fokus på. Nos livros de Allan Kardec, nós vamos encontrar estudos de conceitos. I Allan Kardecs böcker så kommer vi se studier kring koncept. E a aplicação desses conceitos para o nosso dia a dia. Och där man applicerar dessa koncept eller dessa idéer kring vår vardag. Mas em respeito ao suicídio, é o que ele mais estudou. Men kring självmord så är det som han studerade mest då. Agora vem aquela frase que você gostou. Então, retraduzindo do jeito que você quiser. Okej, det är en väldigt lång mening, men jag ska försöka översätta den. Alltså, spiritismen. Você quer que eu vá falando de outro jeito a frase? Prefiro. Tá. Det finns i boken. Allan Kardec diz de papel que o espiritismo tem em relação à questão do suicídio. Spiritismen, eller Allan Kardec pratar om en väldigt viktig roll som spiritismen har kring
självmord eller kring frågan om självmord. E em geral nós acreditamos na importância desse papel por amedrontar